Här är då på Gino Birger och nu är det dags för en riktig modefest. Det är Mikael Bindefeld som har samlat massor med känslor från sin heta innerlista här på Gino för en fest för Armani-butiken här i Stockholm. Och jag tänkte nu ta reda på hur kändisarna egentligen klär sig när de vill vara riktigt förföriska. Jag vet inte om jag känner mig speciellt förförisk idag. Jag ser ut som en gammal returburk, men mer glamorösa människor ska bli inne på Gino. Vad har du på dig när du är extra förförisk? Extra förförisk? Mest förförelse är jag nog utan någonting alls, tror jag faktiskt. Då har den här, fast jag drar den lite mer så. Något väldigt, väldigt lätt. Man kan se igenom huden lite grann. Sådär. Jag har själv stickat den och den är gjord i snökedjor. It's a pretty nice one. Det här är mycket. Det ska vara långa som ska hänga ner i soppan. Misslyckas då, eftersom att mina... Ja, du har misslyckats då. Då drar ner dem i soppan. Mina är lite kort. Okej. Tack så hemskt mycket då, Greta. Talat från ett extra proffs där. Nej, jag ska vara snäll mot dig då. Jag brukar alltid vara så elak. Så nu ska jag ge dig en vårpuss. Yeah, well, goodbye. Goodbye. Vet du, att jag är så himla gammal så att jag älskade ju en gång Chanel. Men, nej, det är nog lite passé. Vad har du på dig när du är extra förförisk? Ingenting. Vad du har i handen? Inbjudan. Jag var inte säker på att få komma in. Så den såg ut. Mm. Ja, du slipper ha sånt där förstås. Nej, jag kommer hit och säger så här, snälla kan jag få komma in, och så släpper de in mig. Såklart. Jag tycker väldigt mycket om, för män tycker jag väldigt mycket om Armani faktiskt. För jag tycker det är stilrent, snyggt, enkelt. I den här åldern är man inte förförisk överhuvudtaget. Man har slutat vara det. Jag vet, det finns många som försöker att vara det med kläder, men jag tror inte på det. Vi tar det lite senare ute på damtoaletten då, du och jag. Okej, okay, vad ska vi säga då? Klockan 11 säger vi, tack. Klockan 11 blir fint. Tack. Ja, fan är jag på mig då? Jo, jag har nog på mig badlakan. Det kan jag inte säga till dig. Kan du inte säga det? Vadå då? Nej, jag vill inte. Det är hemlighet. Mm. Vem är din favoritdesigner då? Faktiskt är det Emporia Armani bland annat. Sen är det en ny tjej som heter... Nygårds Anna Bengtsson som jag tycker hemskt mycket om. Vad har du på dig när du är extra förförisk? När du vill förföra Per? Ingenting. Ingenting. Det är som Gud skapade dig. Jajamensan. Herregud, nu blir det snusk. Det blir rafset kanske ibland. Nej, det blir mest naturellt då. Han gillar mest det. Du är lite stjärna här ikväll. Det är det, va? Ska du sjunga lite? Ja, tänkte det. Lite sen. Vad ska du sjunga då? Jag ska sjunga lite grann från turnén. Det blir inte full gig, men några låtar. Hör du, vad har du på dig när du vill vara extra förförisk? Adidas. Är du nöjd nu? Ja, nu är jag. Vad söt du är. Tack Henrik, jag blir så glad när du säger det. Är du lite röd nu? Nej, jag blir inte så där, blir det. Ja, lite röd blev det. Jag tog på mig hunden idag. Hur är läget? Jo, det är jättebra. Vi har kört som idioter från Småland för att hinna hit. Men är det värt? Ja, ja. Armani gör faktiskt himla bra grejer. Du gillar Armani? Det är inte bara för att jag är här, men de gör otroligt snygga grejer. Jag var faktiskt inne i butiken en dag. Okay. Kanonbra. Ingenting. Ingenting? Du går naken helt enkelt? Ja. Du förför naken? Ja, jag kan ju tänka på raggsocker kanske. Varför är det så bra att förföra folk naken? Det blir en massa trassel om man ska börja klä av sig sådär, tycker jag. Det är bättre att de är avklädda direkt från början. Gud, ja. Vad förför du Dolph med? Det var en svår fråga, nej, men det kan jag inte berätta för dig. Ett härligt, härligt, härligt mingel har verkligen varit här på Gino och Armani-festen som Mikael Bindefeld har gjort. Det var en härlig blandning utav alla sorters människor och jag... Jag står här och försöker säga att det har varit en bra fest. Tycker du att det har varit en bra fest? Bra fest. Jag mår skitbra. Jag är här med min dam. Vi loungear lite. Vi tar det cool. Vi loungear. Cool lamping. Flanking. Frankling. Ashbling. Ranking. Och sprankling. Tack. Precis, jag tyckte han fick med allting bra där. Det var allt härifrån.